besök hos Teivo Jakobsen. Nyfixat i fönstret. Lite guld och en liten tomte. Och här är jag själva sysklingen. Säg hej! Hej! Hej, säger hon där. Lite rundtur. Egen tv. Ja, klocka. Ja, knack. Eget rum. Får se när hon flyttar hem igen. Jag är osäker på detta. Hej då!